Då är det klart för start. Lopp 4, V5:s första avdelning, sommar- och golfslopp. Strukna här hästarna 8 och 12. Vi har de övriga på väg mot startplatsen. Och då har vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet invändigt 2 Montemajor utifrån 5 Orbit. Men det är 2 Montemajor, 5 Orbit pressar vidare tuff körningen mot den första svängen där invändigt finns 2 Montemajor. Nere bakom 5 Orbit. Därefter 3 Who's My Daddy, 1 The Haunted. Bit ner som första häst i andra spår 4 Daniel Milun har i sin rygg 9 Vikens Hot Chili. Men det är 2 Montemajor före 5 Orbit när vi alldeles strax kommer upp till 500 meters passeringen. 500 meter på en 11,8. En bit ner, fjärde inner 1 The Haunted. Där som trea ändras spår 10 Florin de Le Marie, fjärde ytter 7 Arabian Mystery. Invändigt har vi 6 Woodlands Goofy avslutar hela gör 11 Surprise Encounter. Men det är 2 Montemajor före 5 Orbit. Där i andra följer 4 Daniel Milun, 9 Vikens Hot Chili som i sin tur följs av 10 Florin de Le Marie. En bit ner i andra 7 Arabian Mystery. Stöter från kön, det gör nu 7 Arabian Mystery. Upp till 1000 meters passeringen på en 15,7. Snabbt fram via 3D7 Arabian Mystery. Återigen tempohöjning, halvarvet återstår 2 Montemajor före 5 Orbit. Kvar där i spåren 7 Arabian Mystery mellan hästar 4 Daniel Milun. Där som 59 Vikens Hot Chili. Men det är 2 Montemajor som anför. Galopp i rygg på ledaren för 5 Orbit. 2 Montemajor, 4 Daniel Melun. Gott gåendes fortsatt 7 Arabian Mystery en bit ut 9 Vikens Hot Chili. Men där invändigt har vi 2 Montemajor. 2 Montemajor har några längder till de övriga där bakom 3 Who's My Daddy där 2 Montemajor.